Hail. It's about time. Sävar vad som är. Nej, sen här går den också där. Kanske. Gonna go in here. Ja, ingen combo. Fuck. Nice. Det är så snuskigt det där. Gå på. Gå in, Hulke. Gå in. Gå på. Du är level 3. Jada! Ja, gå, gå på. Gå på. Gå på. Jag vill tre, men jag skitar bara. Han är ju låg. Han är ju... Nice. Honor. Nej. Uff. Nice. Ja, här kommer de. Fuck. Glömmer att jag inte har uppgraderade delar. Ja. Har du den här? Random eller? Ja. Bra. Nice! Nice, Mac. Jag walk away. Ja, oh, fucking BM kill alltså. Jävla blir jag den här kommer vara helt insane. Jag kom lämna den när jag stod på ödebatt. Oh my god. Jag har flaggat mina skärmen. Sick. Jävla, vilken fight! Han äger honom. Jävlar, du äger. Han flashade. Jag kommer inte hinna det där. Ja, Quinnen kommer ut i cleanup här. Boop! Skilla på här. Avstånden. Nice. Jävlar. Nu är det jättefackat. Oh.